Jag kallar den vinterlandskap på is. Vintern rasar ut. Nej, vänta, det var maj. Sjung Madde, för det kommer du, jag lägger upp den så här med ljud. Va? Sjung din fina röst. Nej. Okej. Du är ju bara nära mig hela tiden. Nej, jättefin. Jag håller på att göra mig. Skämma ut mig. Så snor i näsan. Titta, bor du på is?